svår. Hur träffades ni förresten? Det tror jag aldrig jag har hört. Vi hade chattat ett tag. Och sen så föreslog Adrian att vi skulle ses och gymma. Och sen då så bjöd Hampus i princip in sig själv på middag hemma hos mig. Sen så drog Adrian iväg på något fotojobb till LA och lämnade mig kvar. Men då kunde Hampus inte vänta. Så efter 3 veckor så knackade jag på dörren till mitt hotellrum. Och där står Hampus. Han överraskade mig totalt. Ja, men det verkar ju funka, för när vi kom hem sen så flyttade vi ihop nästan direkt. Wow, vilken story. Det låter som Västerbron kommer ju. Ja. Ja, där ligger vi i lä. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, du behöver inte säga någonting. Vi är nästan klara nu. Det är bara sängen, sängen också. Sängen? Jag är inte intresserad av att träffa någon ny. Ja, du behöver inte träffa någon ny för att hitta en ny pojkvän. Ja, det ska bara lite kul. Jag är glad att du ändå ville träffa mig. Jag saknar dig. Så in i helvete. Skål. Jag kommer aldrig träffa någon som är lika fin som du. Vad håller du på med? Jag vill tillbaka min säng. Vår säng! Du vill inte prata om någon annan, vi måste faktiskt sova här. Vår säng! Eller vad menar du? Jo.